Stefan Larsson med den fina vänsterfoten når Papadiouf och så är det inte 1-0. För in på mållinjen kommer Mads Albeck. Mix Diskerud. Albeck. Albeck provar med vänstern och det där såg väldigt intressant ut. Titta där! Oj! Nej men oj! Vilken karamell! Och allsvenskan har inte börjat. Nej men oj, vad varm man blev i kroppen. Har ni sett Svante Ingelsson? Nej men tack för den! Ja, det kanske inte i och för sig Pontus Dahlberg säger, men han ser nästan chockad ut. Har ni sett? Han drar en volleykanon som håller högsta världsklass. Rasmus Elm vid frisparken. Han är ganska bra slagen. Rasmus Elm, bra vändning, passningen håller också kvalitet. Kommer Emin Nouri och fyller på med det inlägget. Och så nickar Emin Nouri, Papadiouf i stolpen. Björdal. Vänder på spelet där Jamieson tar emot. Inlägget, bra kvalitet och väldigt vackert. Sören Rex kvitterar ett lika och ett alldeles förträffligt blåvitt anfall. Det är klart bästa under hela den här matchen och det är faktiskt den enda riktiga målchansen och då blir det 1-0 efter bra spelvändning av Björdal. Perfekt inspel Jamieson. Hallberg hamnar i tidsnöd. Här är då Marsson. Låsson Sabba. Låsson Sabba. Emil Salomonsson. Salomonsson får till inspelet för Hussein. Ja. Och matchen slutar lika vid 1. 1-0 i den första halvleken. Svante Ingelsson kvittering här i den andra. Sören Rex.